Hejsan, jag heter Joakim Rålandsson och här bakom er mig sitter Bohuslän Big Band. Och vi gör för 8:e året i rad det här projektet tillsammans med studenterna från andra året på improvisationsmusikerlinjen här på Göteborgs musikhögskola. Det är superkul projekt för oss och känns underbart roligt med bra musik, träffa nya studenter, nya musiker och ja, det är väldigt spännande. Idag är det 7 stycken kompositörer som har skrivit och arrat för oss och ni kommer att träffa dem nu. Först upp är Per Eriksson. Ja, jag heter Per Eriksson och mitt stycke är döpt efter Malmströmsgalaxen M51. Tänk er för en stund att ni är uppe i rymden, känn dess storhet och luta er tillbaka. På gitarr har vi Filip Aspelin och piano Stefan Wingefors. Thank you.
Hej! Jag heter Maja och vi ska inte spela mitt stycke riktigt än, utan nu så ska vi framföra en låt som Hampus Thorarp har skrivit. Hampus har tyvärr blivit sjuk, så därför gör vi det här utan honom. Men han vill ändå att vi ska säga att låten han har skrivit, den handlar om en sjö som heter Skiren. Den ligger i Kolmården utanför Norrköping och är en liten men väldigt vacker sjö som han har väldigt många fina minnen ifrån. På Flygelhorn vill jag också presentera Staffan Svensson. Thank you.
Yes, Simon Rangstedt heter jag. Jag har valt att göra ett litet arrangemang på den gamla dängan We Have All The Time In The World, skriven av John Barry 69 till James Bond-filmen Under Majesty's Secret Service. Jag kommer säkert hänga kvar en liten stund när vi vill snacka James Bond-trivia efteråt. Jag vill också passa på att säga, jag kommer inte ihåg vilken takt det är, men Samuel Olsson kommer dra ett riktigt trumpetsolo. Så... Och ni är redo? Thank you.
Sådär. Jag heter alltså Maja Kirchhoff och nu är det dags för min låt. Den här låten skrev jag för i början av året eller under julen. Originalversionen var egentligen tänkt att vara till en trio som jag har med två saxofonister, Hanna och Ludvig. Men i julas så bjöd Hanna och Ludvig och Hannas familj hem mig till sitt hus i Leksand. Och då kom den här låten som jag har valt att kalla för Ballad for Three. På tenorsaxofon så kommer vi få höra Linus Lindblom. Just be
suddenly we're back where we began. And how we used to be, but now it's time to leave. With a ja, då har du kommit till min låt som heter Beyond the Frame. Och den har jag döpt efter en tavla som jag fick av min kära gammelmoster. Och den är målad av hennes man som målade mycket på fritiden. Och avspeglar, kan man säga, västkusten med klippor och sen havet som brer ut sig. Och min fantasi går alltid igång när jag kollar på den tavlan. Och den har alltid varit i köket när jag har komponerat. Kommer jag på vad nu efterhand. Så därför vill jag döpa låten efter den. Och solist är Samuel Olsson på trumpet. Thank you.
har vi kommit fram till konsertens sista nummer som jag ska få göra. Mitt namn är Sara Aldén och jag har gjort ett stycke som heter Nära. Och det stycket gjorde jag, låt gjorde jag, utifrån känslan att höra hemma i och med en annan person. Och jag gjorde den bara också utifrån två punkter, och det var lekfullhet och guilty pleasure. Så det var grundstenarna. Med mig på scenen har jag också äran att få presentera Niklas Ryd som solist och Maja Kirchhoff på kör. Bär mig
Vi har alltså spelat konsertens sista låt och vill då passa på att tacka alla som tackas för med början. Bohuslän Big Band! Vi vill tacka Marie Kägu. Vi vill tacka Peter Burman. Och Ljud och ljus. Och så vill vi välkomna upp våra kära klasskamrater på scenen igen. Med solister.